Yes. Varsågod. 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 Om ni är redo, du ska stänga. Hej och välkomna till en ny video. Varsågod. Vi är på fallkurs. God. Vi har precis kommit hem, klockan är typ 10. Det är man får datorn eller? Efter valpkursen och jag frös så mycket och det har varit jobbigt. Och efter valpkursen åkte vi och lämnade Ted hos mamma och pappa för att Ted ska vara hos mamma och pappa. Mormor och morfar. Ja, hela helgen på grund av att ja, det är födelsedagshelg och vi har massa saker så vi, det är lika bra att han är där. Så därför blev det så himla sent och nu har kommit in och vi har precis gjort varma mackor och ska kolla film i sängen. Vi är frusna, hungriga, trötta och det här ska bli magiskt. Mm. Men vad då? Kan vi inte kolla där vi båda är ifrån? Vad är det? Verkstad. Men det här har vi sett. Vi kan utgå från att det inte är samma person vi sköts med cyklarna på lasarettet. God morgon på er fredag. Alltså, vi vaknade super tidigt idag. Typ 05:30 gick alarmet. Och sen har vi snusat lite, men jag var typ pigg sen dess. Sen Alexander jobbar nu lite hemifrån, håller på med taggar. Fråga mig inte, jag fattar inte heller vad det är. Jag har sprungit runt och fotat samarbetet för att det blev utkastet jag skickade igår. Jag vet inte godkänt. Så jag har fotat om. Men nu blev det faktiskt riktigt bra. Så att jag skulle bli chockad om inte det skulle bli godkänt. För det är faktiskt väldigt nöjd. Så jag sitter och dricker kaffe och jobbar lite. Klockan är 08:00. Alltså fatta, klockan är 08:00 och jag har gjort så mycket. Och om en timme så har jag bootcamp på Fightbox Club med I Can Will. Så dit ska vi och köra en timmes träningspass. Hur bra de? Och sen ska jag sprita henne med. Underbart. Vadå? Dra åt kranen. Då. Så nu är jag på väg till träningspasset. Och vi är skitsena. Så vi, alltså på träningspasset börjar om så här 2 minuter. Jossan går 10 meter framför mig. Och du är skitfixad. What the fuck, jag är skitför. Okej, men nu, let's work out. Friday workout. Yeah. Vilken fucking sak. Alltså jag är så kul. Vi kör igång. Nej men den här är ju skit. Om 10. Om 3. Och 5. Okej hörni, nu har jag tagit mig hem efter Firebox Club och det var sånt roligt pass och det känns så jävla bra att starta dagen sådär. Ni ser att jag lyser av blekhet och jag har nu skyndat mig hem, tagit en kroppsdusch bara snabbt för att jag ska springa iväg bort till bronsa och spraytanna mig för att det är
birthday weekend. Och jag är så fucking taggad. Så att det här bleka nyllet ska bli tänd. Så jag hinner typ inte berätta mer, för vi måste kila iväg till Bronsa. Så vi går och spraytannar oss och sen fortsätter med dagen. Oh my lord. Alltså, banger. Ser ni min fucking bränna eller? Åh, jävlar vad nice. Nu tänker jag faktiskt bara gå för, jag är vid Drottninggatan här. Så gå och kolla i någon affär efter lite smycken som kanske kan vara nice att ha imorgon. Min birthday celebration. Så vi tar en liten stros. Okej, gumman är hemma. Jag tänkte faktiskt bara testa, jag typ testade inte ringarna jag köpte. Här är for tomorrow. Och sen så tänkte jag bara packa med mig nu på en gång, data och jobb, och gå bort till Brödsall. Så sitter jag där i några timmar och jobbar, käkar lite lunch. Och sen är det dags för kvällsplaner, för jag har kvällsplaner ikväll med. Alltså mitt liv är fan inte tråkigt just nu. Men jag tänkte, vi måste ju köra dagens citat. Och idag blir det lite mer världsfrånvänt, happy clappy. Men dagens citat. Fy fan vad gött livet är. Fy fan vad livet är fint. Alltså, det är så kul att leva. Det är så satans kul att leva. Och det är så satans kul att vara jag just. Och det är det man borde se. Hur underbart det är att få vara den man är och leva detta liv. Det var allt. Men vad bra att jag får upp den här. Så. Den här tyckte jag var skitsnygg. Den tänkte jag typ så. Förstår ni? Förstår ni? Sen är det sugen på att ha typ en tumring. Exakt, that's the vibe. Och sen typ så. Alltså tog jag rätt storlek nu? Nej, jag tog för stor. Åh, skitsamma. Underbart. Underbart. This could be actually pretty nice. Den här kan vi trycka ihop också. Perfekt. Kanske man inte ska ha den. Lite mer så här. Frågan är, vill jag ens ha så där? Nej, I do want that. Den här är snygg. Skitsamma, något sånt här. Det här blir skitsnyggt. Men nu springer vi bort till Brödsalt och käkar lunch och jobbar. Hon är typ illa av att ligga sådär. Jag tänkte bara springa in här och avsluta bloggen. För jag tänkte få upp den nu. Men vi ses i nästa video. Och då kommer ni få följa med på min fredagskväll. För it's gonna be epic. Och sen är det firande hela helgen. Kväll ska jag fira Jossan. Imorgon ska jag fira mig själv. På söndag fira mig själv. Kommer jag ens kunna få ut en vlogg varje dag? I don't know. Wish me good luck. Och wish me happy birthday. What the fuck. Förlåt, 10 september. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera till nästa video. Bye!